I mitt tal så har jag talat om den låga inflationen och den höga skuldsättningen. Jag talar om det ekonomiska läget som det ser ut idag och jag tar min utgångspunkt i vårt penningpolitiska beslut i juli. Vi sänkte reporäntan med 50 punkter till 0,25% i juli. Och det gjorde vi mot bakgrund av att inflationen är väldigt låg och den har kommit in lägre än vad vi har räknat med. Samtidigt är det så att den ekonomiska utvecklingen i omvärlden och Sverige ändå ser ganska god ut. Och när vi nu har sänkt räntan till den här låga nivån så ökar riskerna med hushållens skuldsättning. Och därför är det så att kraven på åtgärder för att begränsa hushållens skuldsättning ökar nu och det ställer ökade krav på andra politikområden än penningpolitiken. Jag har i flera tal tidigare tagit upp behovet av ett ramverk för makrotillsyn. Och det är väldigt bra att regeringen nu har beslutat om ett ramverk för makrotillsynen. Man har inrättat stabilitetsrådet där Riksbanken ingår och man har givit Finansinspektionen möjlighet att införa en rad regleringar för att begränsa krediter till exempel. Vid nästa stabilitetsrådsmöte i november så kommer vi att diskutera bland annat någon form av amorteringskrav och vi jobbar på beslutsunderlag för detta. Jag tror dock inte att det är tillräckligt med att enbart införa ett amorteringskrav utan jag tror att man behöver titta på en bredare palett av åtgärder. Man behöver se till att bostadsbyggandet kommer mer i paritet mellan efterfrågan och utbud. Man behöver kanske också se över ränteavdragen och det finns andra åtgärder som kan finnas behov av att införa i Sverige för att få en långsiktigt mer hållbar utlåning eller skuldtillväxt i hushållssektorn. När det gäller det penningpolitiska beslutet i september så har vi just satt igång analysprocessen. Det har kommit in en del ny information under sommaren. Inflationen har kommit in något bättre än vad vi hade räknat med. Men BNP-siffrorna har varit något sämre. Så att vi är inne i en process där vi får väga samman den nya informationen som har kommit in. Och vi kommer att återkomma den 4 september med besked och information om hur vi ser på läget. Vi kan vara dock säkra på att vi kommer att fortsatt bedriva en mycket expansiv penningpolitik under en längre tid. Och det ökar riskerna för en ökad skuldsättning i hushållssektorn. Och därför behövs åtgärder från andra politikområden för att begränsa skuldsättningen.